Boom! Det här är DJ Nico. Skicka biten på ettan och tvåan. Du vet hur det funkar. Jag skickar även biten med maskinen och med månadens artist på comviq.se. Ni kan gå in där och ladda ner deras senaste låt helt gratis. Helt belash. Och vill ni kicka biten tillsammans med dem på en festival i sommar är det bara att boka på dem. Jag följer med och ser till att allting funkar. Inga problem!